kommer gå åt helvete. Barnsag, ett. Ja. Nej, mm, det blir nog rätt bra. Det brukar hända, lite längre upp brukar det hända, men vi borde kunna säga dem nu. Ja. Då får du vara fronten, om vi står bakom där då. Mm. Ja, då är fan båda två är riktiga stridsvärnar, okej. Okay. Jag trodde du körde den andra. Mhm. And get the machine goes bing! Nu kom det, and this machine goes bing! Eller han säger inte this machine, men det är någonting machine goes bing. Som sagt, det är lite svårt att höra, men de är roliga, men jag måste ha något annat. Kan inte jag få sampla in er två när ni såg det? Fuckface. Ja, det funkar. Ja, det är... Fast då blir jag förvirrad och vet jag inte om det är ni som pratar. Nej, precis. Ja, det låter så bra. Va? Va? Vad sa du? Vad är det nu? Varför gör du det på detta viset? Den vill jag inte ha. Då blir det kväll. Hör du allvaret? Jag bara står så här. Du, den... Det där räcker det faktiskt. Känsla. Kom med eld. Don't do... Ja. Varför kortar man det sen? Bounce. Learn to table bounce. Ja, fan innebär det? Jag vet inte. Helt TTB. Oops. Vad fan kom det skottet? Inte en aning. They has backup. Ja, det måste de nästan ha. Oj, vad han fick bort dem in igen. Ja, jag ser backup. Så, ja. Jag tror faktiskt jag väljer att stå still här, för annars kan man säga. Den satt ju bra det skottet. Mm. 509 på den träffen. Känns det helt okej, okay. Ja. Det är gott, men så god zoom nu också. Ja, det funkar. Ja, man kan ta bort det jävla taket där. Eller huset, så har jag sett han SM nu. Ah, ja. 700. Amen. Artilleri. Ja, det är ett jävla störigt hus mellan mig och den. Jag såg han välte träd, jag kan till och med... Jag trodde jag skulle kunna skjuta bort huset. Ja. Men han såg till han. Ja, snyggt jävla fläck. Ska jag ställa mig så jag ser mig i dag igen. Lasse i dalen. Ja. Oh, sen är han Emil. Yep. Suffletten. Ja, jag missade. Jag trodde det var jag, så var det du din jävel. Båda sköt som blindus. Nej, men vad fan! Vad är det gången jag skjuter så hinner de dör igen? Det går bra nu. Ja, detta funkar. Kolla, där är sitt. Ja. Kolla, skjut tre ledare unga. Vi är snabba också. Vill du skjuta den här precis? Nej. Nej, jag tänkte... Fan, det är ingen av er där framme. Håller reda på hans HP om han blir skadad. Om du bara uppehåller så kan vi vinna så länge. Jag lägger mig lite bakhåll här. Ja, har vi en 10-2. Ska jag köra in? Ja, gör det. Nej, jag frågar sen då. Haha. Nej, men jag ska göra det. Det tar en stund att komma upp på tallriken. Tallriken, berget! Nej, det tar lång tid att komma upp på tallriken nu. Jag har ingen aning vad fan jag fick tallriken på. Det var ingen logik i det överhuvudtaget. Kappa är du också, Lasse. Ja, ta det. Jag ska försöka stå till pall på den här tiden. Upp, samma sätt.
Han vänder sig mot mig. Ja, det här, vi är kappas nu. Ja, det är bra. Jag har han under kontroll. Nu är det så kommer upp att det blir utslagen. Han är helt omringad. Det är ingen tur vi har detta efter vi har förlorat stan. Det är så att de inte kan avbrytas. Kolla så om de svänger i panik nu. De yes. kommer aldrig hinna hit. Nej. Jag leker lite med tigern här nere. Men så du kallar in det? Tig. Ta-da! Nice. Fick de för att de kör oj, oj. Ner alla tunga i stan. Ja. Vann vi? Gut. Det kändes bra. Man får så bra poäng av det. Jag gjorde inte så jättemycket skada, men 5 gånger ner, det var en träff vi hade. Mm. Men det räcker för vi ska vinna. Ja, absolut. Tar vi en för level då? Mm. Ta vad ni vill. Nej. Vad ni ser till för så att man hittar. Eller jag level, alla, level 6 då? Ja, jag har ju fortfarande min kärlek till 5 där. Fast jag har andra OS, så ser vad fan ska jag ta för någonting? Artilleri! Artilleri! Har jag någon level 6 artilleri? Ja, det har jag. Artilleri! Ja, vi vill ju läsa upp nästa där så det får bli den nu. Mm. Kör vi. Ba-ba-ba-da-ba-ba. Jag har några gånger 3 kvar. Ja. Men det är inte så jättemånga. Jag är glad, jag har fått upp både Hellcaten och Wolverine till att bli elit nu. Yep. Jag har kämpat som ett djur för att få dem till det. Ja. Ja, men de är så roliga att spela så det är rätt kul om man har dem som elit. Ja. Vad sa han over gun för? Det är en sån här gnällig väl. Mm. Han är level 4. Ja, men det gör ju ingenting. Denna artilleri och fan ska vi ställa oss. No, for something ja, kullen har hängt. Ska vi göra det? Nej, det är trevligt. Det är inte samma grejer de säger hela tiden. Ja. Nu var det no, for something completely different. De är bra då. Ja, skitbra. Du har också den jätteboxen, Norman. Ja, det har jag här. Massa. Jag tror det är 23 timmar eller något sånt. Cool. Ja, det är det. Jag ska chansa när de brukar stå med artilleriet. Nej, det var ingen den här gången. Synd att jag kan springa bron. Det var rätt kul. Kul. Kan stanna han där kan ni ju träffa han. Ja, det kan jag. Oh. Det är T-34. Ja, han... Eller? Som är vid Henke. Fan vad det. Han träffades nu igen. Ja, den står de där på det stället som är jätteroligt att skjuta. Snyggt, det var du va? Åh, så tar jag bort den! Should we argue about who killed who? Sa han. Ja, jag var ändå rätt nöjd med den faktiskt, den var redig. Vad fanns det mer för något? Det fanns lite av varje, det var ju Star Wars tror jag, så någonting sånt. Jag ska kolla vad mer det var sen. Jag kan inte pröva de andra. Någon tittar fram den där KV-85-man igen på H2. Ja, det är han jag siktar efter oss. Där har vi en.
Bra träff. Nej, jag har rött då. Backa, backa, backa till han, va? Nej, jag har snart laddat om. Haha! Träffar han igen? Ja, jag prövar skjuta. Ja. Jag träffar han. Ja. Ska jag också få iväg mig på samma ställe bara för dig? Kom, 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 kom! Ja, jag trackar där nu, insett. Ska jag träffa oss han? Bra. Det blir läskigt. Men nu tar vi nu han den här, eller? Ja, 20 där, va? Ja, vi väntar sen om de skapar fram han igen. Och fan. Nej, jag har hinder i vägen på han. Åh, jag missade han precis. Vad fan är det som är i vägen? Ah! Där är stort. Bakom dig, Henke! Oh, fuck. Vad händer? Titta. Han är över för dig nu. Jag trodde ju det var någon på den sidan också ju. Snyggt. Han var så koncentrerad på mig så att han missade den. Det gick ju bra. Ja, jag tror inte han skulle vara så många. Bye bye. Många är de då? You're always complaining, so... Jag kommer igen. Ja. Jag kör ju göra. Men jag tänker om en stund då så att det vaknar ordentligt. Jo. Nu är jag färdig med mina kuddar. Jag dödar honom. Nej, ja okej. Oj, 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 oj! Ah, fuck it! Juran. Kanske inte den roligaste situationen när jag Quando, quando, quando. En vän, Phantom. Hur gick det till? Vi kappa. Men de var ju också hur många som helst skulle kappa. Vi var två där uppe och de körde ur kappen hos oss. Ja, okej. Vad tur det kanske. Jävla idioter. Snacka om att det är många i deras lag som skriker nu. Jävla idioter, vad fan kör du? Vad ska vi ta för lever? Ja, vad vinner då? Ta en Wolverine! Eller? Ja, det kan vi ta Wolverine. Har den smittat sig? Bra. Nej, jag sa till Henke. Jag hörde vad han sjöng på, eller Nune. Ja. Den sätter sig. Quando, quando, quando. Fan, jag måste gå på den som jag kan gå efter den. Sydsveriges minsta blåsa. Quando, quando, quando. Jag ska också pissa. Ska jag starta eller? Vänta. Den ena här i kattgruppen, ja du kan starta, skrev att de har massa kattungar som måste bort. Den ena är en hel svart hona. Och sen var det en annan. Det kan du inte särskriva ju. Hallå? Nu vill du här då? Fan händer det med Skype? Ja, har du Lasse. Jaha. Det är nog Henke som inte är med. Jaha, det är han... Ja, vad lustigt.
Vad var det du skulle säga med katterna? Hörde jo, inte. De har skrivit på en kattgrupp som jag är medlem i. De skrev om att de hade kattungar till salu. Det var en hel svart hona, det var en hel vit hona. Du kan inte skriva det, så du måste ju skriva ihop det, annars blir det särskrivning. Så en hel, en halv svart katt. Ja. Det är många som är jättedåliga. Ja. Jag blev utslängd i BOT, alltså där inloggningsmeny. Ja, för din tank står still. Ja, men jag försöker komma in igen. Weeeee. Där är Henke i alla fall. Är det stan Henke? Till vänster igen. Nej, vi kör upp till vänster igen. Fail to connect. Vi gjorde förra gången. Fan är det. Starta om spelet, Lars. Nej, det går. Jag har haft det någon gång innan oss. Så, in igen. Jag har sett för mycket polisfilmer. Eller jag trodde, jag tänkte, nej, går det, kanske. Så, han får gå. Du vet, så gör de ju när de ska stanna på bilar. Yes, pit. Det funkar precision. Bra, nej. Precision immobilization teknik eller någonting sånt. Tur att det är ett till. Lite thumping och sånt. Men de får inte lära mig in i Sverige. Jo. Får de? Men de är ju inte lika flitigt med det som du sa. Nej. Fast han har varit med och gjort. Nej. Vad fan. Är live eller träning? Nej, live. Och det var en av hans kollegor som gjorde den. Ferrarin. För typ en 7 år sedan som blev vänd på motorvägen. Yeah. Han satt oss av den. Du har på dem? Mm. Jävla massa. Jag tror de har kört hela sitt lag längs stan. Han har inte så jävla roligt, han som är kvar. Ha, jag fick han! Ja. Nice. Kör! Det här var drygt om vi vinner så. Alla kan. Det kan vi göra. Alla kappar. Ja. Efter. Hjälpa upp någon. Efter. Det är redigt för det här samt eller vi gör nu. Ja, precis. Hej då. Nu kommer de tillbaka med mig. Ja. Vi har inte börjat kappa än, va? Nej. Jag bara kika. De är på väg med 2 år sedan. Men vi har farspår. It's such a senseless waste of human life, isn't it? Åh, snyggt detta blir. Det är knappt. Det var roligt det. Jag hann fan med 5 kill alltså. Fy fan vad vi kämpar här. Battle buddy. Fick du det? Vad är det för något då? Do not cause any damage to allies for 50 battles. Jaha. Är det där jag aldrig får ju. Ja, den resetades förra matchen. Jag ska bara gå upp toaletten. En häftiga sådana medaljer jag är nu, tycker jag. Ja, jag gillar det. Quando.
fan är det nu då? Vad blir det för level? Stuck. Kan väl jag också ta den? Jag satt mig in på Accelerate Crew Training. Okej. Jag måste ha tryckt någonting fel här så att de... nu har börjat om. Men det spelar ingen roll. Stuck Power, KV85. Alltså, den ser man hela tiden nu. Här är våra stugor är snygga tillsammans eftersom vi har samma stil. Ja, coola. Ska vi ta uppåt? Ja, tycker jag. Vilken var det du hade på Zeta eller? Ja. Jag har andra. Wake up har jag. Jaha. Jag ska helt klart ha min egen röst då. Nu kör vi grabbar. Det kan ju. Och jag glömde att jag spelat in 3 matcher i rad nu. Ja, då kan jag spela in den här rösten. Den är riktigt bra den Shadowplay för att spela in. Den är? Ja, du tar nästan ingen plats. Du tar ingen sån här frames per second. Det är rätt kul. Ta bara stillbilder. Ja, det är en nackdel. Men den tar stillbilder konstant. Med, ja, bra. Just nu tar de 45 stillbilder i sekunden. Och det funkar rätt bra. Det är kul. Kult. Det är rätt många som kör rätt och rätt. Mm. Det är bra, då kan vi gömma oss bakom dem. Precis. Jag hänger efter F2 då igen. Jösses vad många det var. No shit. Jag gillar de som klickar så rent. Det är precis som att inte vi andra har en karta. Jag fick en... You talk and you say, let me tell you something. Fan vad det är ett skott. I just wanna say this. Well, fan vad det är så skönt. So shut up. Dead? Det var den lilla stubbie. Det gick inte så bra det. Jag tänker mig lite. Ja. Det var det sån som pratade länge som fan. Alltså. Sen har vi... Där är... Ja, okej. Okay. Akta dig nu där Henke så du inte går på samma sätt som han. Lasse, han klarar. That fucker hurts. Snyggt, Lars. Här är en till. Där kommer ytterligare. Ja, ni ser den. Bra träffar här. Ja. Kom, han kommer här, ja. Ingen om de har glömt bort dig, Henke. Ja, kan jag hoppas. Ja, där nu.
Ja, nice. Och ytterligare en. Helika. Kolla så många som ligger och brinner då. Vi förlorar två, de förlorar fyra och nu flyr han Hellcaten. Nice. De är försiktigt. Och nu är där. Är där om igen. Cool strid här. Jag ser mig kring så man ser allting uppifrån. Okej. Okay. Shit, hur dog han? Det är kanske roligare för er del när jag blir utskjuten att jag zoomar ut så att man kan se er båda två samtidigt när ni spelar. Nej. Eller vad säger du, Les? Oh, jag är en sån, jag. Ja, oh, den tar du med vänster. Det är fem och fjällkäten. Jämt tre. Jag är lite av varje. Jävlar vad du bara... Ja, fan. Lars mindre på plan. Jajamän. Jänke med och Sylvain till. Mm. 37 HP, Jänke. Fan. Ja. Du är inte död, vad fan. Har motorn dött? Får jag inte sätta röra dig? Japp, någon. Jag har... Tyckte det lät så mycket, liksom. Jag stängde av den. Du har plockat ut den och mekar. Ja. Det är flintamotorn som hjälper. Han hade ingen aning om att du var där, men nu var han. Oj, oj, oj. Jag tar en kanske. Nej, slid dig. Uff.